säger att Hampus blir mördad och vi blir framade för mordet. Okay? Och det här är i Illinois där de har dödsstraff. Vi blir death penalty. Jag hade med omsorg valt den sista måltiden och sen hade jag bara fått överstökat. Får jag bara fråga, för man får ju tillåtelse att säga en sista mening också. Jag hade sagt, vi ses när vi ses, motherfuckers. Hej, hej, hej. Och sen Fennus månad på Instagram, happy as man. Och tryck på din klockan och lägg en kommentar. Och innan vi ska avrunda dagens video och mitt liv, då är vi där i samarbete med använd min kod, använd min kod. Vad hade din sista mening? Va? Jag är där om 5 minuter. För som inte vet, Bara har en tendens att vara tidsoptimistisk. Sverige, vi har samlats för att återigen bringa er Sveriges i särklass enda talkshow. Då är vi igång. Jag heter Anis Dondemina och med mig gör att har jag precis som vanligt min persiska väninna Beruza Badre. Och sen har vi Borås egna Edvin Törnblom i form av Hambos. Tjenare allihopa. Hur mår du, Borås finest? Nej, det är superbra. Det är ju snart, man börjar känna våren i luften nu. Och precis som vanligt så är Coca-Cola stolt huvudsponsor, då är vi igång. Och vi gjorde en video häromdagen där vi hade en liten pizzabakartävling, du och jag Bära. Och det var väldigt kul, jag tycker ni ska kolla på den. Vad har du tagit med dig från den här videon? Jag får inte uttala mig någonting för, i och med att vi är i en rättslig process, du och jag. Så min advokat har bett mig att ta allting via mail. Men det var väldigt kul, ni borde kolla på det om ni inte har. Och kom ihåg att Coca-Cola är bästa vännen till en måltid. Och tack Coca-Cola för att ni sponsrar. Då är vi igång. Livets dryck. Fan, alltid. Förra veckan hade vi ju Netflix-avsnitt. Och alltid när vi har ett avsnitt som där vi inte är själva, då ser jag fram emot att vi ska vara själva igen. Jag vet att det var någon som kommenterade det. Bara, fan, jag längtar till nästa vecka när det bara är Anders Bär och Hampus. Det var någon som saknade oss lite. Det var fint. Ja, men det är nice. Alltså, det känns som att det här är vårt lilla kryp in. Liksom. Ja. Här behöver vi inte heller anpassa oss till någonting. Nej, och det är lite också terapi. Terapisession. Men det finns en grej jag vill börja prata om. Berus Badre. Bäst i test är slut. Bäst i test är slut. Det är över. Tack för allt. Tack för allt. Kära till David. Thank you, Sverige. Slå sönder gitarren och kasta. Men jag vet, när du gick in i Bäst i test, då visste ju du att här kommer det förmodligen finnas ett före och ett efter. Exakt. Finns det ett liv före och efter Bäst i test? Ja, men alltså, det är inte så att mitt liv kanske har förändrats i att min vardag och min tillvaro alltid är samma. Men det är ju faktiskt en jäkla stor skillnad på att nu vet ju väldigt, väldigt många fler vem jag är. Och man märker också att Bäst i test, den har inte någon speciell tittarpublik. Den har alla, alltså målgruppen är alla. Så att det kan vara allt ifrån, alltså du vet, jag har svårt att gissa folks åldrar, men det kan vara folk som är typ 7-8 år och sen kan det vara folk som är 70 år. Det är det som gör det ett bra program, tycker jag, att det är väldigt brett. Är du liksom så här med facit i hand, med din insats, känner du liksom att du gjorde det du kunde, eller hade du gjort något annorlunda om du hade gjort om det? Alltså jag tyckte ju ganska tidigt att så här, fan, jag borde vara liksom, alltså jag var ju väldigt tävlingsfokuserad liksom. Bara, fan, kanske borde liksom varit lite mera, alltså att jag liksom är mer fokuserad på att det är en underhållningsprogram och var mer uttrycksfull. Men sen har jag ju fått höra av andra, jag kollade lite sådär med ett öga på det där. Jag kollade sen, fan inte ett enda avsnitt. Jag kollade lite på typ alltså testerna. Alltså när jag var med? Ja, när jag kollade på typ mina tester bara för att se hur det gick och bara hur det såg ut. Sen så bara, alltså jag satt ju, det var de typ 2-3 första fredagarna man satt bänkar och kollade för att man var flera som kollade tillsammans. Men då var det ändå man gick runt och gjorde saker samtidigt, för det är lite såhär, det är lite cringe att se sig själv på tv. Men sen ju mer säsongen har gått, alltså grejen är så här, även om jag var tävlingsfokuserad, jag fattade ju hälften av det jag läste som jag skulle göra, det sket ju sig ganska ofta för mig. Så det blev ju ändå en rolig twist, för att jag tror att alla såg att jag försökte göra mitt bästa, att jag var lite tjurig när jag inte klarade det. Men det roliga blev ju att jag försökte göra allt, men det sket sig ändå. Så det blev liksom ändå som att det blev underhållning ur det. Det hade varit värre om jag bara hade varit vinnarskalle, så hade jag satt allting hela tiden. Ja, men och så, det kan man inte göra. Nej, exakt. Alltså, det är ju utformat på ett sätt att man också ska misslyckas. Ja, exakt. Men det, så att det blev ju ändå
positivt. Det vart ju ändå bra liksom. Men man märker ju ändå att så här, typ vi som var med, det finns ju ändå så här tydliga karaktärer där man märker att så här, jag kan tycka typ att så här, Mauri, han är ju väldigt skicklig på att liksom, han kan göra vissa saker så att liksom situationen blir väldigt kul liksom. Mm. Men samtidigt vi hade olika, det kändes som att så alla hade lite sina olika fuck. Det är lite så de bidrog. Det är väl det är så de kastar det. Mm. Att alla ska ha liksom sin plats. Det är som en fotbolls startelva gärna. Exakt. Alla har sin position och fyller sin funktion. Ja. Men har du fått fler, eller sen nu efteråt, har du fått så här fler förfrågningar om att vara med i andra program? Och kan du avslöja något i så fall? Vad blev du Expressen? han var rätt. Han gjorde Hampus relation. Han har sett plus på. Ta det lugnt, mamma. Grävande journalist. Nej, men Gert, det är en bra poäng. Alltså, när de gick ut med att jag skulle vara med i BST, så jag tror att det var i november. Ja, oktober-november. Redan då så kände man ändå att så här, då blev det lite annorlunda i att så här, det kändes som att de satt en stämpel att så här, den här killen, han är liksom, han är approved. Vi kan liksom ta med en grejer. Ja. Men och sen så successivt när det har sänt så har det ju också blivit liksom mer och mer och mer och mer liksom. Alltså, det har kommit en hel del grejer liksom lite här och där. Det är inte så att så här, jag vaknar på måndagen och så är min inkorg överfull. Så är det nog inte för någon. Men jag märker ju ändå att så här, folk har fått upp ögonen på ett annat sätt. Och jag tror också att det som är nice med Bäst i test är att ens liksom, dels kommer du ut till ganska många tittare, men det vissa program, då kanske du liksom är, det kanske är viss format så att du liksom uttrycker bara på ett visst sätt. Men Bäst i test, det kommer ändå fram ganska mycket din personlighet. Ja, och liksom man får lite, se många sidor. Man får se många sidor. Så då kanske också många tänker så här, oj, det här hade varit kul här och här och här. Men jag har känt att det har blivit liksom en sån där. Att det har varit en liksom rushkana uppåt. Men jag tror också att det kommer vara någonting som kommer successivt liksom växa till. Man så ju frön. Det är lite det man gör. Det är exakt. Sen vattnar man bara. Ja. Det är det. Jag vill väl säga till dig som din kompis och som liksom den som trycksparkade in dig i den här världen lite, att jag är väldigt stolt över dig. Ja, tack. Det du gjorde det med, jag förväntade mig inget annat, för jag känner dig och vet hur du är. Men det var väldigt kul att bara se det hela grejen. I hur, inte bara hur det påverkar dig, men också så här, hur andra människor pratar om dig och hur det, lite som du säger, det blir ju en liten kvalitetsstämpel. Har det varit, det finns en anledning till att alla kändisar vill vara med i Bäst i test. Det är för att du får ju liksom, det är som Mello, det är ett otroligt starkt fönster där du får visa dig själv i väldigt roligt och tacksamt format. Mm. Alltså det finns ju ingen, man kan ju omöjligt tycka illa om någon av att kolla på Bäst i test. Nej. Utan du är format på ett sätt och sen med din starka personlighet på det. Och det känns ju också som att det var liksom, alltså hur ska jag förklara, det här har vi också pratat om privat, men det är liksom, känns ju som att nu är ju vi verkligen varsin entity. Ja, utan du är inte Anis kompis längre, utan nu är vi varandras kompisar. Exakt. Och det är så jävla, det är så jävla roligt. Ja, men det känns som att vi, det som du säger, vi får ju en kraft tillsammans. Och innan har ju liksom, jag har ju trivts i det här facket där jag kunnat varit liksom lite liksom Anis kompis. Ja. Men, och jag har haft lite separationsångest för att lämna det. För jag tycker ändå så här, det är väldigt tryggt. Ja, och alltså, jag du behöver ju inte tänka på något där. Nej, och sen är det så här, jag är en person, jag är väldigt så här, om något funkar, så här, du vet, man brukar säga don't fix it if it ain't broken. Jag är så här, om någonting funkar, låt oss bara fortsätta då. Jag är ju en sån här, jag är en långkörare liksom. Men samtidigt så vet jag att för oss två så tror jag att ändå så här, det här kan gynna oss och nu kan man bidra på ett annat sätt och vi kanske kan liksom också ta lite nästa steg tillsammans för att jag kan också så här utvecklas och hela den biten liksom. Sen det våra format som vi gör här, de känns ju liksom, de påverkas kanske inte så mycket av Bäst i test. Det är mer kanske man kanske kan locka hit liksom lite publik. Jag har ju många som skriver till mig, åh, jag hittade dig och dina grejer genom Bäst i test. Så skriver många, åh fan vad kul, och jag visste inte vem du var innan och nu kollar jag på er podcast hela tiden liksom. Så att på så sätt är det ett bra skyltfönster att så här, folk kanske kan tänka sig, ja men fan, de här grabbarna är jävligt sköna, varför har jag liksom tänkt på dem? Och det, jag tycker också så här, att alltså, fattar du att det är 4 år sedan som jag ringde dig och bara stäng av för du satt och kollade på första dejten med Micke och hans fotsvamp. Det är första avsnittet med Berra. Jag bara, Berra, stäng av nu, vi ses på kontoret imorgon. Och jag vet att vi filmade första avsnittet, det här var i Gamla stan.
och du var sönderstressad efter. Och bara, var det bra? Var det roligt? Och jag bara, ta det lugnt. Bara, ta det lugnt. Ja, jag är så jävla stressad. Och sen gjorde... Och också att vi gjorde en varje söndag sen dess. Ja, och jag kommer ihåg i början så här, det var inte så att vi hade så här bestämt att så här, ja men nu bokar vi de här tre helgerna framåt. Nej, den första var, till och med den första var så här, ja men vi testar, blir det ass så lägger vi bara inte ut det. Och sen var det så här, vi tog det verkligen vecka för vecka. Ja. Ska vi spela in så här, vi kunde typ höra oss på typ torsdagen. Ja. Ska vi ses på lördag och spela in? Ja. För vi spelade in på lördagen och postade söndagen. Ja, det var helt sjukt. Förstår du att det gick från det till liksom... Där den här verksamheten nu är liksom strukturerad på ett annat sätt. Jag har tre heltidsanställda som liksom preppar. Alltså det är så jävla sjukt. Men kände ni där och då bara shit, jag tror fan vi har någonting. En jävla bra kemi. Jag visste sekunden jag träffade Berra. Vilket är också lite mer än 4 år sedan. Hösten. Måste vara hösten. Ja, hösten 2020. Nej, hösten 2019 blir det. 2019 blir det. För 2020 började vi göra videos. Men då blir det 5 år nu i höst. Om det blir 4,5 år sedan. Ja, exakt. Ja. I vilket fall, vi var i Spanien. Nej, första gången jag träffade var hemma hos Elias. Mm. Och då var det så här, jag bara, Berra är skön. Men jag hade ingen riktig bild av dig. Nej. För mig var det, vi har en gemensam vän som heter Elias. Och Elias och jag känner han väldigt bra. Men han har också lite olika så här, kompising. Ja, exakt. Han har några så babbepolare. Ja. Och du var en i det facket. Du är en av Elias babbekompisar. Och sen åkte vi till Spanien. Och då insåg jag att Berra är inte en babbe. Och det är lite det här vi ska komma till en grej. Men jag visste med en gång att bara okej, den här killen han är lika rapp om inte rappare i käften än vad jag är. Och jag hade aldrig mött någon som var så innan. Och då sa jag till dig, jag sa det när vi var i Spanien. Jag bara, det kommer komma en dag, baba. Jag kommer ringa dig. Och visst, du ska vara med på YouTube. Stay tuned. Sen så gjorde vi Marbella-vloggen. Just det. När vi gick runt i affärer och grejer. Och folk vibade med det. Och jag fattade framförallt då, för det var vi var i en skoaffär och de hade en Prada toffla i sten typ. Och du bara, om din farsa slår dig med det, du kommer åka hem och få hjärnskakning. Och då efter det jag bara, det här är klippt och skuret. Så jag tror jag visste, sen att det skulle mynna ut så här stort och att vi skulle liksom komma varandra så pass nära och att det liksom skulle landa i att du blir kändis. Det var ju svårt att förutspå. Men jag visste att bara okej, det här är någonting special och det är jävligt kul. Ja, alltså det var, ja, och för mig var det ju helt omöjligt att veta, utan jag var ju så här. Du hade för fan inte ens insett. Nej, och du, exakt, och du kan ju tänka i kontrasten. Jag menar, jag alltså Anis vet hur jag är. Jag kollar inte YouTube. Jag kollar inte serier. Du kollar Jack. Du sitter på AIK-forum. Yeah. Och grejen är inget skämt. Det stämmer. Och grejen att Anis... När jag träffade Anis i början, jag visste ju liksom vem Anis var. Men jag var så här, men jag kollar inte din YouTube. Och jag tänker så här, många kanske säger så där. Jag kollar inte YouTube bara för att de kanske så här, inte, de kollar men de vill inte så här säga. Men jag hade noll koll på Anis YouTube. Jag visste att Anis höll på med YouTube för att också Elias hade berättat det. Men jag kollade inte på vloggar eller vad. Det var inte min grej. Du var inte målgruppen. Nej, jag var inte målgruppen. Och det kändes som att mitt YouTube-tåg hade gått. Och mitt sociala medietåg och allting. Och det var liksom som Anis sa, Jag hade inte ens en Instagram. Jag hade startat en Instagram för några år senare där jag hade liksom en post som hade legat där och så hade jag inte ens orkat bry mig om den. Så jag hade ju inte ens, alltså jag hade inte ens en aktiv Instagram. Alltså, du var en rolig iranier så ytterst assimilerad i blommiga kläder. Det var vad du var. Det var exakt vad jag var. Men det, på tal om då att du inte är babbe. Vi fick en kommentar som jag sparade och skickade till Hampus. Ja. Ska du läsa den, Hampus? Jag kan läsa den, men jag kan visa den samtidigt här. Kör. Det här är från Karin Linde, 1773, vem fan är som dig? Har lyssnat på många avsnitt nu, började nyss. Och Berra är svenskare om det var ett ord, än denna svenskaste om det var ett ord, svennebananen. Skulle kunna rada upp 500 punkter. Gissar att hockeyn kanske är en bidragande orsak, plus mycket svenskt vatten eller något. Borde byta Berra mot Bertil. Man skulle vilja veta hur det blev så. Han skulle kunna föreläsa om det. Så blev jag mer svensk i Jimmy Åkesson. Berra kommer till ett kulturhus nära dig. Kan du gå på föreläsning om integration? Rösta på mig i valet. Nej, men jag ska svara på allt sagt. Men jag måste också bara säga det vi pratade om, att så här, jag hade ingen koll på någonting. Tänkte då också att Anis säger vi ska göra YouTube. Jag kommer till Anis och då har jag ändå fattat liksom att Anis är, alltså jag har fattat storheten i Anis. Och då ska jag göra en video med Anis. Och jag har aldrig ens gjort, alltså jag har inte så på med YouTube. Och jag har kanske gjort lite reklam och sånt. Men du vet, det är skillnad när du bara trycker på play, kameravan och alla de grejerna.
jag är liksom på hans hemmaplan. Mm. Han är liksom han kan liksom så här la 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 blunda, gör vad fan han vill och prata, och jag ska så här fylla en funktion. Mm. Du kan ju tänka dig paniken jag hade i min kropp. Men det var också det var ju det. Jag tror jag till och med döpte klippen i början till reagera på bla bla med aktalacken. Ah, ingen visste vem det var. Nej, men aktalacken gav det lite karaktär. Det blev en grej. Och det var ju på den nivån att vi gick på stan och folk än idag bara aktalacken du är snäll, tack, och ropar efter ja, aktalacken. Ja. Sen började jag säga Bedros. Och nu när vi går, sist i lördags när vi var på Apo, då var det en tjej som bara Bedros, och du bara, det är min mamma som bara. Ja, alltså det är helt sjukt. Det är verkligen så. Och det finns ingen som har fler namn än vad Berra har. Nej. Det finns Barre, Barran, Bedros, Behran, Behrad. Det finns allt. Namn. Men ja. Kul det här. Jag tycker det är väldigt on point. Ja, men det här, det är faktiskt... Alltså, det är svårt att förklara hur jag själv uppfattas. Det är lättare för andra att göra det. Men jag menar... Jag är ju svensk, även fast jag har ett persiskt skal. Alltså, ingen har missat det. Det tycker jag. Jag är 100% persisk är ju, och 100% du är ju, svensk. Du är ju så fucking persisk. Ja. Du är ju en tvär iranier. Men vet du vad jag är? Jag är 100% iran, 100% svensk. Ja, du är som Lin, det kommer min gamla granne Lin. Ja. Hon är 100% svensk och 100% tvär iranier också. Jag vet, för jag är som ett kinderägg. Envisa. Nej, men jag är mörk på utsidan och ljus på insidan. Jag är verkligen ett kinderägg. Ja. Det är 50% ljus och mörk choklad liksom. 100% leksak, är det du säger? Vad säger du? 100% toy. Ja, exakt. Förutom den där leksaken, men jag är lika ihålig. Nej, men grejerna, alltså så här, det är så svårt, för jag älskar ju allt som har med Sverige. Jag älskar svenska traditioner, älskar allt det där liksom. Ja. Men förutom havets läckerheter. Ja, exakt. Men det är fan, det är inte, inga smögenräkor. Nej, men det är för att så här, har du inte smögen föräldrar heller på sig, men har du inte föräldrar som liksom introducerar det här för dig tidigt. Ja, det är sant. Jag åt heller inte mycket fisk alls. Jag hade fått för mig att det var äckligt. Vi åt inte så mycket hemma. Sen började jag äta det i vuxen ålder. Du kommer lära dig när du blir vuxen. Att när man växer upp så börjar man gilla fisk. Nej, men alltså, jag testar, jag klarar inte av. Alltså, men alltså, istället för, när folk fick räkor när de var små fick jag aubergine eller någonting. Ja. Jag vet inte, alltså, det ligger Mortensa. Inte med. Men det är väldigt, väldigt roligt. Men jag måste bara säga det att om man får barn, då vill man ju verkligen trycka i dem sådana här, vet du det? Skaldjur höll på att säga, havets läckerheter, ja, så att de lär sig det. Ja. Bara för deras egna skull. För det är också så här, det finns ju inget värre. Du kommer hem till någon, eller du är på ett ställe. De bara, åh, vi har lagat värsta middagen här. Hummersoppa. Här har vi hummer i ditt ansikte. Och man bara, jag har varit med i sådana tillfällen när jag tvingar kräftskiva. Nej, alltså, det finns inte en chans att hamna där. Jag har varit på två kräftskivor i mitt liv. Då köpte jag, en gång var det en kebabpizza och andra var en kebabtallrik. Du har liksom beställt. Ja, men alltså där, det finns inget. Folk bara, det är katastrof. Det är så barbariskt. Men man måste ju ändå, alltså, vet du det, introducera det för barnen tidigt så att de inte får de här jävla menen som man själv har fått. För det känns som att jag är 36 år gammal. Tåget har gått. När ska jag lära mig äta skaldjur? Ja, så är det. Men på tal om mat och diverse saker, så har vi ett litet segment här som jag och Hampus har tagit fram. Ja, får bara säga innan vi går vidare till segmentet. Om vi, liksom, om vi ska applicera den här meningen på dig då. För du känns också väldigt svensk. Jag är väldigt svensk. Ja. Jag är ytterst assimilerad. Jag har också gjort mycket så här. Mm. Alltså jag har sjungit för kungen på nationaldagen på Skansen. Han var med på länk för det var covid, så han hade säkert, han var kanske, han stängt av TV, men de sa att han tittade i alla fall. Och jag har sjungit Lasse Berghagen på Allsång på Skansen och liksom, jag har gjort mycket sån här media svenska, jag har kvoterats in som man gör som invandrare. Men jag har ju också alltid varit svensk, men jag är ju också babbe i grunden, och det är jag tacksam för. Att, och det kommer ofta fram när jag behöver fixa grejer, när det är stressigt eller när jag blir lack. Ja. när det är temperament, ja. När det är pulshöjande, och, då blir det babbe. Då börjar jag prata lite så, babbe svenska. För jag kan relatera där, även fast jag har... Han Givet från Snabba Cash. Berätta. Alltså, jag pratar ju största svenskan i världen liksom, och pratar väldigt så här, kan kännas formellt ibland, men alltså, när jag var yngre då kunde jag faktiskt så här, jag kunde bryta alltså. Va? Och du vet, när jag blir arg, alltså, då kommer de här abo, alltså, det kommer undermedvetet i, alltså, hur kommer det sig? Alltså, nej, han är ju från orten i Borås. Är det så? Ja, jag är uppväxt med liksom, mycket invandrare och den biten, och alla mina bästa vänner från Sjöbo då, som jag kommer ifrån.
är invandrare från Bosnien. Sjöbo låter ju inte, det är ju Sjöbo, det låter som Hammarby sjöstad. Nej, men det låter där folk har båthus. Ja, faktiskt. Vi har samma stuga i Sjöbo. Ja, exakt. Så. Men det är the hood. Det är verkligen lite av allt. Det är väldigt stor, den största stadsdelen i hela Borås. Så det, har, alltså det är verkligen betong, men så finns det fina hus nere vid sjön. Och jag var uppväxt i det liksom svenska området, eller vad man ska säga, liksom där den största delen var svenskar. Men sen så gick man ju på skolan och hängde vid torget och skolan där liksom och umgås med alla klasskompisar och den biten. Och då fick man ju det här tugget. Men du vet vad jag insåg? Jag hade en diskussion här om dagen med någon om kriminalitet och vad som händer. Och där jag är uppvuxen i Jordbro så är det ju mycket som händer. Alltså min mamma har, jag tror vid tre olika tillfällen har hon filmat ut från fönstret för det har varit skottlossning vid tågstationen. Det är polishelikopter och grejer. Men det var någon jag pratade med häromdagen om att det inte är samma sak idag. För jag tänkte så här, men vad fan är jag växte upp där? Det fanns inga skottlossningar. Det fanns inga gäng på det sättet. Det fanns, men inte på det sättet som nu. Det fanns bara gemenskap. Men det fanns också verktyg som var så jävla viktiga i form av typ fritidsgårdar som var öppet mycket. Vi var där hela tiden. De gångerna vi gjorde dumheter i centrum, det var för att gården hade stängt. För vi kunde inte vara där och spela FIFA och pingis och spela backgammon och allt vad fan man gjorde. Och jag tror att, och som jag har förstått det, så har de liksom det finns inte lika mycket sånt. Och det var någon som frågade mig, så Anders, vad tror du är lösningen på liksom kriminaliteten? Och jag vet inte vad svaret är, för jag tror att det är väldigt komplext. Och jag tror att det är mycket som är liksom sönder i samhället. Men jag tror att mycket är ju från början. Alltså, den här tryggheten och gemenskapen och som fanns när jag var liten har bytts ut mot en liksom hets om att man vill ha pengar och liksom hela det här, alltså det här snabba cash-livet som inte är ett liv att leva. Det var inte attraktivt på min tid när jag var lite på samma sätt som det är nu, som jag har förstått det. Och sen tror jag också att sen är det också så här, de måste skärpa straffen, de måste fixa, det är mycket som behöver fixas. Sen jag är inte politiker och jag vet inte vad lösningen är, om vad som är rätt och fel. Men jag vet på att det jag landade i efter den diskussionen med en person som hade lite inblick är att de får mycket sämre förutsättningar idag, alltså kidsen, än vad vi fick när vi var små. Och det är hemskt. Men jag verkligen, jag undrar så här, om det är så att de stänger fritidsgård och sånt som du säger, då undrar man ju varför, om det bara är ekonomiska skäl. För jag minns också att när jag gick i liksom grundskolan och sånt där, det var ju asnice att hänga på fritidsgården. Det var det bästa. Jag kommer ihåg att de hade så här, vi kunde spela Quake. Det var så här fyra datorer. Och det är så här, man kunde lana. På Ekerund var det fyra datorer. Vi hade ett PlayStation 1 där vi spelade PES från två år innan. Är det sant? Ja. Men, alltså, våra datorer var inte high-tech och Quake, även om du har spelat Quake. Det är inte, det är liksom... Ja, nej, det är som MS Ray fast rörligt. Men, jag menar bara, nej, men det var det bästa som fanns. Ja, men liksom bara att du hade innebandyturneringar, man kunde vinna en biobiljett. Ja. En fattig biobiljett. Brorsan, jag hade tre brutna ben, men jag hade en biobiljett. Jag var så fucking nöjd. Ja. Alltså, förstår du? Och jag vet att man så här älskade att spendera tid. Det var där folk hängde och man träffade folk, alltså sköna människor. Och jag vet också att vi hade många bra förebilder på min fritidsgård. Och det fanns liksom, det fanns ju vissa som typ hade en musikstudio där som också hade någon slags, och det här vet jag, alltså de liksom veg sitt liv för ungdomar på ett sätt som tydligen liksom kanske inte finns på samma sätt idag. Och det är jävligt tråkigt. Jag vet att så här, hade det inte varit för att det fanns en musikstudio på fritidsgården som de hade hand om och att jag fick gå in och skriva låtar när jag var 13. Jag skrev min första banger när jag var 13 år gammal, heter Mamma förlåt. Walla, den var eld. Oh, och den var så här, den blev populär, för uppträdde med den på Kungsträdgården. Vad hade du gjort när du var 13 år med att du mamma förlåt? Låten gick så här: mamma förlåt för jag har varit till besvär, men mamma jag ska bättra mig, jag lovar jag svär. Förlåt för alla gånger när jag har skrikit, jag har svikit, och alla gånger som jag åt dig har skrikit. och sen vad skönt, 13 år. Jag tror värst gick så här: mamma förlåt för jag hade inte gjort någonting, jag var världens snällaste mammas pojke. Men det är så här: mamma förlåt för jag har fått dig att gråta, jag hoppas nu att du mig
gick han förlåta. Jävlar, och jag vet att de spelade upp det på så här föräldramöten och mammor grät och grejer. Det var en grej. Är det sant? Men hade det inte funnits för dem som fanns där då för oss och bjöd in oss till det och tog hand om oss och lärde oss och formade oss, då hade vi inte suttit här förmodligen. För jag hade inte liksom blivit den... Det är alltid mycket givande. Det är så sjukt det där med... Jag tycker det är så spännande med så här, saker man har gjort i sitt tidigare liv som har format en och gjort att man är på vissa ställen i livet. Och hur viktiga de ögonblicken har varit också. Alltså, jag kommer ihåg när jag fick ansvara för Hiphop Jam. Då fick jag boka en lite större artist där vi hade sådana lokala talanger. Jag var en av dem också. Och en gång så bokade jag Medina. Jag tror vi skulle kunna lägga in en bild här. Jag kan skicka den till dig. Jag har en flyer hemma. Den är kvar i mitt pojkrum. På den tiden hade Medina mycket så här orientalisk inspirerad musik. Och deras logga var också så arabisk typ. Men jag bokade, vi snackar 20 år sedan. Och jag kommer ihåg att när de klev av så gjorde vi high five. Och jag bara, vilket jävla drag. Jag minns det här så tydligt. Jag kan ta mig tillbaka till den stunden nu. Och det där var också, jag fick ju ta hand om allting, du vet, mat. Alltså jag fick driva det som ett företag. Och det gav mig lite så entreprenörsand. Alltså de gav mig så mycket bra fucking verktyg som jag är lite orolig för inte finns idag. Och jag vet inte vad det beror på, men jag hoppas att det blir bättre. Ja, men jag kan köpa det. Till exempel skolan är ju fantastisk för att den ger ju ändå allmänbildning. Och det, är ju så här, alltså det jag tycker är fantastiskt med skolan har egentligen ingenting med betygssättning och sånt att göra. Det tycker jag tycker man behöver se över det där på något sätt. Jag tycker skolan är grym för att det ger dig allmänbildning. Och det ger dig liksom rutiner, det ger dig sociala, liksom, alltså samma, du träffar människor och du har liksom ett syfte med dagen och sånt där. Alltså utan skola skulle samhället kollapsa helt. Ja. Men jag tycker att så här, det är sjukt att det liksom är så hårt drillat det att du ska vara grym i de här ämnena då, för att det är det som gör att du går vidare. Att det inte finns till exempel det här som du pratar om, som jag också kunde känna att jag fick driv och sånt ifrån som var utanför skolan. Ja. Att typ så här, jag kommer ihåg när vi gick på fritidsgården, vi gick på så här DJ-kurs. Ja, vi hade också. Jag och min vän Sebbe, och det fanns mycket grejer man kunde hoppa på. De hade mycket så här, ja men de skulle bygga en skateramp, kom och testa skating, inlines. Ja. Det fanns så mycket aktiviteter som ändå var liksom inspirerande till att man bara fan, jag ska hålla på med det här, jag ska hålla på med det här. Det är det som känns svårare för folk att hitta idag, vad de ska göra. Ja, men också folk testar, alltså i skolan, det känns som att det facket är ganska smalt och det blir också lite påtvingat för att du gör ju saker som du kanske inte heller gillar, men det är så det är. Liksom, det som är utanför, det är ju mer kreativt. Till exempel, jag kanske inte visste om jag ville hålla på med att vara DJ och sånt, men det gav ju mig ett driv till att göra andra saker som gjorde att jag hamnade i event. Ja, alltså, det är det som är grejen. Den kompisen som du gick den DJ-skolan med, är ju idag känd som Sebjak och är ändå så etablerad DJ. Ja, och vi hade liksom kontor tillsammans, jag och Sebbe. Och ni gjorde event tillsammans. Vi gjorde event tillsammans. Alltså jag och Sebbe, vi hade liksom, när vi hade mellanstadiedisco som vi arrangerade. Ja. Och hade det hänt om ni inte hade de här DJ-lektionerna? Nej. Och jag kan berätta så här, bara för man ska veta så här, hur vi drömde. Det fanns olika kataloger. Alltså, där också man blir så här, man får lite vetare när man blir nostalgisk och typ så att man blir typ rörd. Men jag kommer ihåg, vi var ju väldigt unga liksom, och vi hade ingen ekonomi för att inhandla de här sakerna, alltså musik och eller högtalare och ljus och allt vad det var. Så jag kommer ihåg att så här, vi brukade åka in till stan till de här butikerna. Då var det bilradiolagret, de hette Hi-Fi Kit, det fanns olika ställen. Och så hade de alltid de här grejerna uppsatta i taket, typ ljuset och sånt där. Och så kunde vi be dem. Vi gick in i butiken och så om vi bad snällt så där, då kunde de släcka ner, köra ut lite rök och sen så visa de här grejerna. Och vi var ju helt begeistrade, vi bara stod där. Och så hade de alltid en katalog som vi fick. Och där fanns ju alla de här grejerna, så vi ringade alltid in. Och så det var så när det var julafton och sånt, då önskade han en grej och jag önskade den andra, så vi tillsammans kunde du vet, så här, få dra upp ett set. Och jag kommer aldrig glömma första gigget vi skulle göra. Du vet, vi hade så rackiga grejer och vi skulle vara DJs också. Lyssna på det här. Om det här är inte motivation att kriga för dina drömmar, då vet jag inte vad. Vi hade inte råd med en mixer så att du mixar låtarna. Så vi hade liksom med oss fyra högtalare,
två CD-spelare och sånt. Det var bara att allt var separat. Så att det var två högtalare på ena CD-spelaren, två på den andra. Så vi sänkte på ena CD-spelaren och så höjde vi på den andra. Det var så vi mixade. Ah, okej, okay. Så det var ena låten var ju på den sidan, andra på den sidan. Ja, det är som att vi har två stereos. Hampus, han sänker på sin och du höjer på din. Ja, exakt, så mixade exakt. Vi låtarna. Förstår du? Ja, ska jag berätta min första DJ-spelning? Ja. Det var... Jag har en kompis som heter Purra. Han är också från Haninge. Hette han Purra? Purra, ja. Alltså en svensk eller? Han är Jugge. Jag känner typ att han är världens snällaste. Men han hade fixat ett gig till mig. Jag hade precis börjat DJ i mitt vardagsrum i Farsta där jag bodde. Det här var jag också telefonkärare på den tiden. Sen det var en kille i Vändelsö som fyllde då. Han hade gjort en lokalfest. Sen de hade frågat Purra, känner du någon DJ? Han bara, jag har den bästa DJ:n. Jag har bara DJ:t i kalsonger i mitt vardagsrum i Farsta. Det var så jävla kul. Han är gryv, han är nästa Avicii. Han sa såna här grejer. Vi bara okej. Jag bara, och så han frågade mig, han bara, kan du göra det? Jag bara 100%. Så jag hade en sån här controller med min dator. Som jag hade köpt. Newmark Mixtrack. Det är den fattigaste. Det är den billig. Det var att jag hade ett Xbox. Och sen jag bara, jag har inte råd med DJ-utrustning. Men jag ville börja DJ. Så jag bara, jag byter Xboxet mot den här DJ-kontrollen. Så han bara, kan han vara DJ? Han bara, ja, han är bäst. Ni behöver bara fixa högtalare och sånt. Han fixar DJ-utrustning. De bara, okej. Sen han kommer till mig, kan du göra det? Jag bara, gör det. Sen vi åker dit. Vi kommer dit. Och han vet ingenting om ingenting. Alltså han är bara skön. Så vi kommer dit och de har så här PA-system, den högtalare, men inget är inkopplat. Och de bara, vet ni hur man kopplar in det? Vi bara, ja. Och sen så, men vi hade ingen aning. Så vi stod där och vi bara, vad fan ska vi göra? Vi började försöka söka på internet och sånt. Och varje gång de tittade åt vårt håll, då vi låtsades dra i sladdar och grejer. Men sen till slut vi fick till det och det blev värsta festen och jag löste det. Och det här var liksom på den tiden när Papa Americano var den största låten. Och jag minns det väldigt, väldigt väl. Det var fattigt och det var lät för jävligt. Men det var också den här grejen som är det att laga planet i luften. De bara, kan du göra det här? Jag bara, självklart. Och sen var det bara ut och köra. Och det blev otroligt och det liksom var början på allt. På något sätt. Den där egenskapen är faktiskt den viktigaste. Om någon skulle säga så här... Ja, men så här, har du något tips att ge? Vad ska jag, så här, hur kan man göra sig? För det är ändå många som kommer fram till oss och frågar lite så här, tips. Eller så här, ja, men vad ska jag göra om jag vill göra det här? Och jag känner mig mycket i det. Att så här, jag har också tackat ja till grejer och sagt jag kan grejer som jag inte har en jävla aning om vad det handlar om. Men det viktigaste, det är fan inte att alltid ha bäst utfall. Det viktigaste är att göra saker. Ja, tacka fucking ja och tacka se till att lösa det. För även om du skiter sig, det kommer kommit längre än vad du gjorde innan om du hade tackat nej. Våga, bara våga. Jag kommer ihåg den tiden också när man höll på med de här grejerna. Det var, alltså tekniken strulade alltid. Och skivorna hackade. Alltid. Alltså jag kommer ihåg så här, jag kommer ihåg på den tiden som du säger. Så här, om någon slog näven i bordet när man hade stereospelaren, då bara fastnade låten. För jag kommer ihåg att det här skakminne, jag vet inte om du är för ung för det, men på min tid när folk flashade, det var inte för att de hade sköna accessoarer eller bilar eller sådär, utan folk flashade för att de hade en CD-spelare med bra skakminne. Det betyder att även om bordet vibrerar, gärna skivan kommer inte hacka. Du kan göra så här på CD-spelaren. Det kommer inte att hända någonting. Fan, jag kommer ihåg när man hade freestyle och gick till skolan. Och sen MP3-spelaren kom. Jag minns, jag gick i grundskolan, ettan, tvåan, trean. Jag minns väldigt tydligt när jag lyssnade på MP3 för första gången. Jag baxade min syras MP3. Och den var så en liten brun grej som man tog bort locket och där, det var USB. Ah, så man kunde stoppa in den i datorn. Så det fanns en liten LED-skärm med så pixlar. Det såg ut som en alarmklocka. Och så fanns det hörlurar som var så här skitfattiga, svarta hörlurar med röd och svart sån här plupp. Och det lät så lät det. Så de är ett sånt där? Ja, det där är freestyle, exakt. Det där är freestyle. Men sen, det där kom först, sen kom MP3-spelaren. Och jag minns när... Håll kvar den här bilden, ska jag betänka. Ja, men jag minns när MP3-spelaren kom och jag lyssnade. Och jag gick på väg till Lundaskolan som jag gick i. Och så gick promenerade jag där. Och jag kommer ihåg att jag bara, ej, ingen hör det jag hör just nu. Det var helt sjukt. Det var helt sjukt för mig. Men vad vill du säga om Ja, alltså grejen är så här, det här var ju på min tid när jag var ungdom liksom. Då alltså MP3 och sånt kom ju sen när jag gick i gymnasiet och sånt där. Men det skiljer ju 6 år mellan oss, men jag kom när jag var yngre. Och sen så jag vet inte när det kom exakt, men när jag i alla fall hade min, jag vet inte om jag berättat det förut, men när vi hade liksom fys på sommaren med hockey, för på den här tiden de här CD-spelarna, gjorde du så här på dem?
då fastnade ju låten också. Ja. Det var ju på den, för då det var ju en CD-skiva där. Ja, ja, den blev rep och gud vi vad. Så att varje gång jag skulle ha, när det fys, när jag skulle springa i skogen, då brukade jag lägga den där, exakt den där, la jag här på magen. Sen tejpade jag med silvertejp runt min fucking mage. Sen sprang jag 8 kilometer i skogen, för då skakade den inte. Då kunde jag höra låtarna. Problemet var när jag skulle byta låtarna. Jag fick tvungen att säga, jag stod i skogen som en riktig förbrytare med uppdragen tröja och försökte byta låt. Och sen så bara kom jag hem och då var jag tvungen att bara dra av den här silvertejpen och all min persiska hud och hår försvann. Men jag var så fucking glad för jag kunde springa i skogen med musik. För jag hatade att springa. Men på den här tiden, det här med att skivorna hackade, det var ju värsta problemet. Ja, men det gick inte göra på något annat sätt. Kolla om man brände skivor. Ja, alltså du vet, och Sebbe, han var ju alltid så här. Han var i framkant när det kom till det teknologiska. Hans farsa var också väldigt high-tech, jobbade med så här. Han jobbade inom IT och sånt där. Och han hade alltid liksom de här senaste liksom, han fick ju den här brännan först när den kom. Det, när vi fick CD-brännare hemma, det var liksom gud vet vad, hur många varv det hade gått innan vi fick CD-brännare. Men det, då kunde ju bränna i olika hastigheter, du kunde ju också skivorna var ju olika stora. Jag kommer ihåg att så här, valuta på den tiden, när man kände sig som rikast, det var när du hade kommit åt, alltså det här måste du också googla, du kunde köpa brännskivor, det var så här plastlock du kunde skruva loss, så var det ett rör med så här, drrr, 25, 50, det, när du hade 25 skivor att bränna, jag ska gå fram brännskador på folk. När du kom fram, när du hade rör med skivor du kunde bränna på, du kände dig så fucking, du kunde inte köpa en lägenhet med det här röret bara. Och när jag vet när jag började DJ, då köpte jag de där rören. Då fanns det inte med DJ med USB, utan det var CDI 1000. Och då satt jag hemma och så hade jag ett UDG CD-case och så hade jag en skrivare hemma och så printade jag ut. Så måste man säga, sök typ så här CD brännskivor rör eller brännskivor paket. Skriv CD-skivor paket tror jag. Där är de, den första. Ta den första. Är det den? Man kan köpa en idag, vad kostar den? På Amazon, 250 spänn. Ser alltså, du, det är bara stackat med skivor. Alltså, tryck på bilden så att den blir, eller zoom in den. Oh my god, vilka jävla minnen alltså. Ja, och den är fast hakad där nere. Ja, man gjorde allt såhär, som en jävla kiropraktor mamma. Och sen så öppnades den. Alltså, fy fan, jag får sån nostalgi när jag ser det här alltså. Ja, när man tog fram en CD-skiva, du känner dig så fucking rik. Och så bara la in den i brännan. Och sen så bara tryckte på räkta, så bara såg man hur den brände skivan. Men liksom, där och då var det här liksom revolutionerande teknik. Det här var revolutionerande. Och jag menar, folk i Hampus och Kevins ålder och kanske ännu yngre som kollar på det här, de kommer bara lyssna på de här två ammosarna. Ja, de här dinosaurierna, fossila bränslen. Men då, när de blir i vår ålder, då kommer TikTok och vad det nu är som är tekniken nu, Spotify. Ja. Den nästa generation kommer bara kolla på de här mumierna, vad fan sysslar de med? Men alltså kan vi bara liksom, jag vill bara stanna kvar i den här tiden. För du älskar den här tiden? Ja, jag älskar den. Alltså, jag blir typ glad, ledsen, arg, gråtfärdig, jag blir allt. Jag, liksom, jag kommer ihåg så mycket liksom, kring det här att man fick ändå kämpa för sina grejer. Och jag kommer ihåg att grejerna liksom, det var tuffa tider. Jag kommer ihåg att jag köpte typ så här. Det var något spel som heter Diablo som jag köpte för typ en hundring av någon. Och då var det ju, han hade bränt den. Han hade laddat ner den på Napster eller Kazaa eller vad fan det är, LimeWire. Och så fick jag den och så kom jag ihåg att så här, jag spelade olika banor. Sen så typ så här, en kvart, 20 minuter in i spelet, då bara laggade den. För jag hade fått någon repa på skivan. Men så var det ju. Alltså, jag kommer ihåg, jag spelade Nintendo med min syrra och vi höll på att klara spelet. Helt plötsligt frös spelet. Och du var tvungen att börja om. Ja, då fick man ta ut den här kassetten och bara, så. Ja. Och du var bara börja om. Det var så livet fucking var. Det fanns inga spara, mara. Du kunde inte söka på, så här, på internet hur man lagar någonting. Idag har du ett problem. Du kan googla fram lösningen i majoriteten av fallen. Det fanns inte då. Jag måste också säga så här. När PlayStation kom, det så, jag, du vet, då var jag jävligt ung. Jag kommer ihåg att så här, det här spelet Crash Bandicoot eller vad? Ja, ikoniskt. Alltså, idag. När jag spelade Crash Bandicoot. Nej, det är alltså det, jag minns också. Jag blev också så här helt varm. Jag minns att det fanns en bana där man åkte cross. Alltså det var som Mario Kart fast det var Crash. Det var också fett roligt. Det var så jävla roligt. Ja. Jag kommer ihåg, jag hade en annan vän som hette Salle. Shout out till Salar. Det kom det här spelet Tony Hawk.
Och grejen var, jag var sämst. Jag var sämst. Och han, hans finger gick så här, hans ögon gick så här, för han var så fucking grym. Kan du söka, how much money did Tony Hawk make from the skateboard game? Ja, och det var det fetaste jag, spelet. Jag måste bara säga, på somrarna, det, alltså, det var så jävla känsla. På somrarna, vi, när man sov över hos varandra. Vi spelade det här spelet. Vi var uppe till typ 5-6 på natten. Vi hade köpt typ godis och vi hade köpt, alltså, dricka vad fan som helst. Och vi bara satt och chillade. Och jag kommer ihåg att han spelade typ och jag satt och bara hejade på. För att han var grym och jag var sämst. Och vi försökte liksom byta mark och komma vidare. Man kunde ju upptäcka nya saker. Men det var ändå som att det var vi som vann tillsammans. Och det var den här känslan. Du vet, man hade aldrig upplevt något liknande. Nej. Och nu känns det som att så här, man är så avtrubbad, för det kommer bara hypade grejer och det kommer Apple Vision Pro och man blir ändå så här, men det är nice. Men då, det kändes så jäkla mycket. Något som var revolutionerande tycker jag var Guitar Hero. Ja, det var också jävligt nice. Då kunde jag, brorsan och farsan stå i band. Ja. Och du vet, det fanns ju trummor också. Och det fanns, gitarr och jag för att man kunde sjunga också. Ja, det var ju så SingStar. Ja. Så vi stod liksom som ett band där. Det var så jävla häftigt. Men Tony Hawk i alla fall, han gjorde $4 million på sina spel. Det bara? Det känns som att man borde... Det är skräck. Men där var ju också 95. Nej, men alltså, ja, det var mellan 99 och 2001. Så att, han gjorde på 2 år. Så är okej. $4 million. Ja, men på den tiden, vad kan det ha varit? Kanske 30... Ja. Men vi ska gå vidare från dåtid. Och vi ska gå in i en grej som jag och Hampus har kokat ihop. Mm. Du vet när man får dödsstraff. Tycker du man borde ha dödsstraff i Sverige? Det där är så jäkla svårt att säga. Alltså, jag är ju generellt inte för liksom, död sånt. Nej, eller för tortyr och sådana saker. Det är okej. Men det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Du blev inte reserverad. Jag som politiker, det är klart att så här... Det är en het fråga liksom, men jag tycker liksom att det är det är extremt liksom. Ja. Men i Sverige har vi inte dödsstraff. Men där de har dödsstraff, det kommer ju med en komponent som jag finner väldigt fascinerande som överviktig man, och det är den sista måltiden. Berätta Hampus, vad har du tagit fram här? Ja, nej, men det är ju väldigt sjukt och kontroversiellt att en dödsdömd får välja en sista måltid. Och de får välja typ exakt vad de vill. Ja, precis vad de vill. Och liksom, om man jämför med de vanliga fångarna då, som får vanlig fängelsemat och aldrig får välja en... De får ju aldrig välja själva liksom. Varför ska en dödsdömd fånge få välja liksom då? Det är lite kontroversiellt. Ja. Men då har jag tagit fram lite olika dödsdömda fångar. För de väljer ju lite speciella grejer liksom. Och vissa är lite mer brutala än andra. Och vi kan börja med John Wayne Gacy. Vem är han och vad har han gjort? Han jobbade extra som clown på barnsjukhus. Uh-huh. Och dödade 33 personer då. Många Oj. Pojkar. Abba. Hans sista måltid var 12 friterade räkor, en bucket KFC, pommes frites och jordgubbar. Och man kan ju ställa sig frågan liksom, förtjänar han den måltiden liksom? Också väldigt konstig beställning. Ja. Fast ja. Jag får typ ångest när jag ser det, för jag tänker så här, du kan ju omöjligt njuta av din sista måltid när du vet det spelar ingen roll om de hämtar fransén till dig. Nej, och det, jag får bara ångest av att veta att det här är någon som har ätit det i sin sista vad ska man säga? Alltså, hopp om man får en sista njutning. Och då bara lägger jag bort allt vad de har gjort. Ja. Men bara så här, hur ska du bli nöjd efter din sista måltid? Det går ju inte. Jag tror att det står ju här också att innan han dömdes hade han drivit 3 KFC-restauranger. Aha, men då... Så det kanske var därför. Men vi ska gå vidare till nästa person. Mm. Han heter Ricky Ray Rector. Yes. Och han hade begått 2 mord. Och vad har han på sitt hand? Varför har de fotat de här måltiderna? Eller liksom? Det är väl för att vi ska kunna prata om det. Ja, men det var bara intressant. Vad hade han valt? Biff, friterad kyckling, körsbär och pecanpaj. Alltså Kool-Aid som är saft. Mm. Det är också intressant. Han lämnade pajen till en vakt och sa att han sparar den till senare. Han missuppfattat hela grejen. Ja, shit. Ja, men, ja. Teresa Lewis, också mord, anstiftan, rån. Vad hade hon beställt? Friterad kyckling, gröna ärtor med smör, äppelpaj och Dr. Pepper. Det är alla har ätit friterad kyckling. Änslinge. Det är liksom den gemensamma nämnaren. Mm. Vad har vi mer då? Steffen Andersson.
Två varma mackor med ost, keso, radis och majs, persikopaj och chocolate chip glass. Två varma mackor med ost, det är jävligt gott. Du ser lite äcklad ut. Ja, men jag får så här, jag får typ stress när jag ser det, för jag tänker att så här, ja, men som jag sa innan liksom, det här är deras sista måltid. Det känns så här, vad man, om man själv hade haft så här, en sista måltid att välja. Mm. Vi ska komma till det. Här har vi Bundy, han är ju väldigt känd. En av de största värstingarna. Ja, en av de värsta liksom, människorna som typ andats luft. Han var våldtäktsman, nekrofil. Han hade begått över 35 mord. Han fick elektriska stolen. Oj, jäklar. Så det är ju obehagligt. Han avböjde, nu ska vi stå, eller varsågod, Hampus. Han avböjde då att serveras en särskild måltid och fick fängelsets traditionella sista måltid. Det finns en sån gärna i dagens. Ja. Vad är det då? Dagens består av en biff medium rare, stekta ägg, hash browns, rostat bröd med smör och marmelad, mjölk och juice. Ja, det är English breakfast. Ja. Okej, vad har vi mer? Ronny. Ronny? Det låter som att han är från Borås. Det är Ronny. Vad har han gjort då? Mord. Ja. Ungstekt kyckling, potatismos med sås, grönsaker, bröd, te, vatten och punch. Punch, det är dryck. Ja. Är punchdryck? Okej. Okay. Det tror jag. Det står ju också här att Texas avskaffade sista måltiden 2011. Så han gav samma mat som de andra på hans avdelning den dagen. Mm. Så han fick inte välja. Vad var det där för psykfall? Det här är glass. Han ville bara ha glass. Ja, 168 mord begick han. Åh, herregud. 168? Och det enda han ville ha var mint choklad chip glass. Det här är så här, om det är någon som beställer exakt de här grejerna, då kan vara lite red flagg för er. Ja. Vad har vi mer då? För fan, vad är det för skolåda? Är det hummer eller? Hummerskärt. Det här är hummerskärt, biff, apple pie, vaniljglass. Och han fick tillåtelse att se Sagan om ringen. Alltså hela trilogin. Och jag tror det antar typ 9 timmar eller någonting. Ja. Samtidigt som han åt då. Mm. Varför det? Men ja, jag undrar också bara så här, det han har beställt liksom, alltså man undrar ju liksom, nu finns det någon begränsning i så här, ja, men det måste vara inom den här svängen, för vissa, det känns som att de har fokat på olika saker liksom. Ja. Typ han har ju inte lagt till någon grönsak, ärta, kol eller ingenting. Han ska ändå döv, så han ska han. Jo, men jag menar bara att man ska njuta av måltiden. Jag tänker bara så här, undrar om det finns någon begränsning i så här, du får bara välja upp till. Jag tror också att det är lite från delstat till delstat. Vad är det här? Någon som beställde ett tomt tallrik? Han avböjde sin sista måltid då. Ja, han bara, det är lugnt för mig, jag har ätit färdigt. Och här har vi Viktor som beställer en oliv med kärna då. Det är också jävligt oklart. En oliv? Ja, det är scary. Men tänk dig då, Bära. Du blev dömd. Fy fan, till peppar, döden. Peppar, vad peppar, peppar, ta ett träd. Fy fan. Du blev dömd till döden. Ja. Och de säger till dig, Berus, du får välja en sista måltid. Varsågod och väl. Tar du Teheran grill då? Jag hade inte kunnat typ äta, men jag hade ju tagit någonting. Jag hade nog bett om att få, vad heter det, en måltid som jag åt i barndomen som jag hade velat att min mamma skulle göra. Ja, din mamma skulle laga mig. Till det. Ja, det är fint. Det hade jag velat välja då. Shit, jag blev rörd när jag tänker på det. Men ja, det hade jag nog valt. Alltså jag undrar också så här. När man blir dömd till, säg att vi blir framade för mord. Jag får ångest att prata. Ge mig ett stock. Tänk dig, säg att Hampus blir mördad och vi blir framade för mordet. Okay? Och det här är i Illinois där de har dödsstraff. Okay? Så vi blir framade för mordet. Det är någon smart jävel som har satt dit oss. Vi blir death penalty. Och det går inte att rädda. Vi kan inte bevisa motsatt. Det är väldigt bra utfört det här liksom, attentatet mot oss. Och så blir vi dömda till döden. Och vi har, förr eller senare måste man ju landa i någon slags acceptans. Jag tror spontant, som känner dig och som känner mig obviously, jag tror att du hade aldrig gett dig. In tills den, om du ger dig sista knutrycket på knappen, den elektriska stolen. Du hade sagt, ursäkta mig, jag har rättigheter. Men alltså, jag tror att jag hade bara, fuck it. Jalla, hämta till mig lite pizza som du hade. Varför då? Jag tror jag hade gett upp. Alltså om jag vet att det är bort, om jag vet att det är kört. Då och det är så här, då hade jag inte fightats med det. Utan det hade verkligen, jag hade med omsorg valt den sista måltiden. Och sen hade jag bara fått överstökat. Va? Ja. Det finns någonting med döden som jag är attraherad av.
Hur menar du? Alltså som intresserar. Attraherad. Inte attraherad, det är så. Utan... Jag bara ser dig hemma, sitta med din Apple Vision Pro och jucka i ett hörn liksom, nej, och tänka på det. Får jag bara fråga, för man får ju tillåtelse att säga en sista mening också. Åh, herregud. Vet du vad jag hade sagt? Vet du vad jag hade sagt? Du hade sagt, vem är som oss? Nej, jag hade sagt, vi ses. När vi ses. Motherfuckers. Hej, hej, hej. Och sen... Så hade jag... Du, jag vet vad du hade sagt. Alexander bara, följ oss båda på Instagram, happy is Monday, Alexander, och tryck på ringklockan och lägg en kommentar. Men, om jag hade fått tillåtelse att filma det också, då vet jag att det här hade blivit väldigt många, mycket väldigt sett klipp. Det var ju döden jag får följa det. Nej, jag hade gjort så här, jag hade bara, och innan vi ska avrunda dagens video och mitt liv, så vill jag bara säga att dagens video är i samarbete med... Använd min kod! Alla viskor oavkortat till min familj så de kan betala min begravning. Herregud. Nej, jag tror min sista mening hade varit, vi ses när vi ses, motherfuckers. Jag tror, det eller mamma, jag älskar dig. Åh, shit alltså. Vad hade din sista mening varit? Nej, jag vet inte alltså. Jag är där om 5 minuter. Jag tar 5-10 minuter max. För er som inte vet, Bara har en tendens att vara tidsoptimistisk. Aha. Jag måste bara säga, apropå tidsoptimistisk, där Mauri hängde ut med fint. Det var så överdrivet. Jag måste bara säga, till mitt försvar. Ska du gå ut med det här nu? Jag ska gå ut med det här, för du vet, i den här videon Mauri gjorde med mig, då ser det ut som att jag har ett möte som jag skiter i 90 minuter. Vilket inte stämmer, för det var min agent som sa att jag hade ett möte, men jag hade inte ett jävla möte. Det ser ut som att jag är sen 90 minuter, jag promenerar så här. Okej, jag kommer inte alltid i tid, men jag kommer ju aldrig en timme, en halvtimme, 90 minuter sent. Nej, du kommer, problemet är, jag vet inte vad något vill för vi skulle spela in någonting. Sen var det några grejer som blev avbokade så vi hade ingen stress. Nej. Och jag bara, men vi ses 11 istället. Ah. Det var största misstaget jag gjort. För då kommer du 11.45. Ah. Nej, men exakt. Men då vet du att så här, det är ingen stress. Det är ingen som drabbas av det. Nej. Men det är, förutom att vi sitter och väntar. Men typ, om vi ska imorgon spela i Fångarna på Fortet 10.30. Jag är där 10.30. Alltså, förstår du? Eller 90 minuter senare. Enligt Mauri. Okej, men innan vi går vidare, Hampus. Vad hade du... Jag är där om 5 minuter. Vad hade du valt för sista mening om du sitter... Jag vet inte, först din sista måltid, sen din sista mening. Min sista måltid som förrätt då hade jag valt heta chiliräkor. Heta chiliräkor? Såna stora asiatiska. Ja, tempuraräkor? Ja, i sån röd. Tigeräkor? Tigeräkor. Är det inte det som är så dåligt för någon miljö eller så? Det vet jag inte. Är det tigeräkor? Nej. I okay. Het olja. Okej. Okay. I het olja. Och sen till varmrätt då så hade jag valt en svensk sommarsallad med fetaost då. Och en grillad kyckling med crisp cuts, såna hashtags potatis. Alltså potatisbullar? Nej, såna du vet, räfflade. Hashtags potatis. Såhär digitaliserad ungdom. Hashtags potatis. Med chilibea och en iskall cola. Ja, och efterrätt? Då hade jag nog valt en banana split. En banana split. Alltså om vi pratar om det så här nu när vi ändå pratar om det. Alltså jag måste bara säga, fantastisk måltid. Mm. Svensk sidosallad med fetaost. Det blev grekisk sallad. Nej men det... Han bara, svensk sallad med oliver och fetaost. De bara, säger bara grekisk. Men Gerard... Han tar en svensk köttbit som lackitack. Men okej, förlåt, fortsätt. När det kommer till dessert, alltså, vad är den bästa desserten? Du sa nu att du ville ha... Uff, det här är en bra fråga. Ja. Men vad var du sa? Banana split. Ja. Du vet, alla är ju så jäkla olika i smaken när det kommer till dessert. Jag måste säga, ingenting slår en klassisk fin äppelpaj med vaniljfuckingsås. Dessert och dessert. Typ prinsesstårta, det är inte dessert. Nej, men okej. Det är liksom bakelse. Okej, men du får välja vad fuck du vill. Du kan ta en kanelbulle. För mig är dessert den bästa, och det som är mest liksom dessert, det är crème brûlée. Och fy fan vad jag hatar crème brûlée. Är det sant? Det är den här med så här, socker på toppen, ja, som bränner. Jag har så svårt för mousse och så här, gelé-liknande grejer.
Den är också lite så här, alltså förstår du? Den är som mannagrynsgröt typ. Ah, ja, oh, fy fan, gröt, det är också katastrof. Men, ja, men alla är olika, men ja. Jag skulle säga äppelpaj och vaniljsås. I sötväg, äppelpaj eller typ kärleksmums. Mm, biskvier är ju också jävligt trevligt. Ja, vad typ av biskvier? Ja, du menar chokladbiskvierna? Ja, de är nice. Men den är också lite mossig inuti. Den är väldigt, det är därför jag såg för moss och typ grädde. Jag fattar. Ja, som ni ser på mig, jag har inte problem med grädde alls. Men jag vill veta, Hampus, din sista mening. Sista mening innan jag kollapsar. Du tittar in i kameran. Och en sista fråga innan det. Han valde ut Sagan och ringen. Hade du valt att dansa bachata i 90 minuter? Han valt Dirty Dancing. Nej, men sista mening. Vad säger du? Då hade jag nog fan sjungit alltså. Vad hade du sjungit? Ave Maria tror jag. Visa varsågod, just exempel. För jag har ett partytrick som jag kan göra med min strupe. Ja, får vi se. Så att det blir som opera nästan. Okej, får vi se. Va? Är du med? Ja. Jag måste bara dricka lite. Men vadå? Alltså, man vet att något kommer hända när Kevin ställer sig upp. Är du med? Kevin, vi ställer upp. Vi är med. Ave Maria. Oh, jävlar. Det där var ju grymt ju. Fan, du lät som en gubbe typ. Jag tyckte det lät som jag älskar Fiona. Du lät så här bastant och tung och... Det är fin den låten. Ja, den är nice. Men jag tror inte min röst, alltså den gör sig inte bäst i den låten. Det är Å helga natt. Får höra. Ska köra. Åh, denna natt, denna ljuvliga natt, och vi kom. Jävlar, det låter ju som en helt... Det låter som att det är 70 bast. Under vattnet. Typ. Alltså om du skulle stå bakom en vägg och de bara, vem är det här? Skulle jag bara, jag vet inte, någon pensionär någonstans. Jag har nog kört den rösten. Jag har en viktig fråga också. När du gör det här för Garris för att imponera på dem, funkar det? Det funkar, på riktigt. Nu lät det lite... Jag tryckte inte på för jag vill att lyssnarna inte ska få liksom tinnitus. Men när jag väl trycker på, då låter det faktiskt rätt bra. Jag tyckte fan det lät jävligt... Alltså det var ju sjukt att du kunde låta så annorlunda. Ja, det var väldigt imponerande. Mm. Men bra jobbat. Tack Campus. Vi hör av oss. Avslutningsvis, eller jag tror att det här kan bli en liten diskussion, men vi har ju jag är ju väldigt öppen i den här podden om liksom mina känslor och mina osäkerheter och liksom vad jag pratar med min psykolog om, och jag och min psykolog har pratat om allt möjligt. Och det senaste som vi har liksom har varit lite så major breakthrough, det är, och det ska vi inte prata om idag, men för att jag vill utforska det mer innan jag tar upp det här, men det är någonting som har rotat sig väldigt djupt i min barndom och som är förmodligen grunden till mycket av min liksom bristande självkänsla. Väldigt fascinerande. Men vi pratar också väldigt mycket, så vi pratar mycket saker, men också mycket om relationer och varför jag är som jag är och varför jag blir som jag blir. Varför blir jag uttråkad? Varför går jag efter vissa typer av tjejer? Vad händer med mig själv? Och så här. Och jag har aldrig sett ett klipp som har beskrivit den jag var framförallt innan jag började gå i terapi. Sen är det ju en process och det är ingenting som bara går över efter en dag. Men det här klippet, jag visar det här för min psykolog. Och hon är väldigt glad att du visar mig det här klippet för att det visar att du fattar vad vi har pratat om. Spännande. Det är typ en minut lång. Vi trycker på play. Maybe women do this too. God only knows what women do. But I had a tendency to put any woman that I was attracted to on a pedestal. Mm. And that was hard on her. And also, you know, put me in a demeaned position immediately, which was also not attractive, by the way. And so that was an anima problem, technically, and it took me a while to sort that out. Actually, my perception of women changed when I sorted it out, changed overnight. I saw one really interesting example of this. So if you put the woman that you're attracted to on a pedestal, what you're really attracted to is your unconscious idealization of women. And men see their unconscious idealization of women in someone they're attracted to, especially if the attraction is pronounced and immediate, right? That's a projection, psychoanalytically speaking. And then they confuse the woman with that idealization, which is very difficult to bear for the woman because she's not really there. That's the first problem. And second, she's going to get herself in trouble and not know it, because now and then she's going to do something that violates that ideal projection and be called to account for it, even though she doesn't know what rule she's breaking. Plus, the guy won't be able to listen to her
or appreciate anything about her that's not perfect or in accordance with that ideal. So that means she can't really talk to him, right? She can't reveal anything that's untoward. Okej, okay, men alltså jag hängde med på 90%, men kunde göra lite svensk översättning på det. Just det, bara han kan inte engelska. För att vad jag känner. Nej, men jag fattar att han sätter dem på pedestal och så blir de något så här oöver, alltså det, han sätter sig direkt alltså, i en dålig sits. Ja, alltså det blir ju direkt orättvist och själviskt. För att säg att du jag blir kär i dig, du är buzz. Och sen sätter jag dig på en pedestal och liksom målar upp en bild av dig. Min drömbild av dig och vem, vilka vi kan vara tillsammans om jag är tillsammans med den här fiktionen, den här icke-realistiska drömmen. Och sen så börjar man, alltså det som är livsfarligt i det här är att jag ger ju inte dig i det här caset då en ärlig chans, för att jag blir inte kär i dig. Jag blir kär i den versionen av dig som jag har kokat ihop. Och drömmen om vad vi skulle kunna vara om du var den här personen som inte finns. Och det är så mycket det här som är ohälsosamt, för att du kan inte mäta dig med min fantasi. Det är nummer ett. Det är inte schysst och liksom tvinga dig tävla mot det. Två, när du då, så det var det han pratade om, när du gör någonting som min version av dig inte skulle göra, då gör du fel utan att förstå vad det är du gör för fel. För att den här versionen av du dig... Du jämför dem här. Ja. Och det gör ju också automatiskt att jag blir kär i en människa som inte finns. En illusion, en perfektion som inte finns. Vilket i sin tur gör att min självkänsla blir lidande. För jag vill leva upp till det är den här perfekta versionen av dig som inte finns förtjänar, om du fattar vad jag menar. Och jag tyckte det var så jävla fascinerande. Men känner du så att det är så? Ja, det har slutat övertänka. Jag har slutat sväva iväg. Jag har också slutat gå på dejt med den här drömmen om att jag ska bli tagen med storm och liksom veta efter en dejt att det här är mamma, hela den här romantiserade bilden. Och det är inte att det är fel att ha det, utan problemet är vad det gör med mig. För det sen resulterar i den här sätta på pedestal, hitta på en version av dig som inte finns scenariot. Så jag har väl bara försökt liksom sakta ner i mina tankar. Men det är någonting i mig också som tycker att det är väldigt tråkigt. För att det finns något fint i det. I att våga tänka, fan, tänk om jag träffar mitt livskärlek nu. Tänk om jag träffar, men varför kan du inte tänka det? Tänker för jag? Att när jag tänker det, när det sen inte är det, då ser jag till att i mitt huvud är det tills det inte är det längre. Men jag tycker att det finns en tydlig skillnad. Du kan ju tänka och vara pirrig och tänka, hoppas, tänk om det är så. Men du behöver separera ifrån att du inte behöver automatiskt applicera eller producera den här bilden som ska vara. För jag tycker din första tanke är bara nice att du tänker. För du har ändå hopp om livet att det kan hända. Men den här bilden du producerar, det är den du måste sluta. Men problemet är att när jag säger att du och jag går på dejt. Vi har matchat på Hinge. Vi har snackat att det finns vibe. Men, och jag kommer dit med liksom pirr i magen och hopp och drömmar och visioner. Sen 10 sekunder in, eller en timme in, eller 2 timmar in, eller vad det är, så känner jag så här, fan, det här var inte det. Då blir min hjärna ju ledsen och besviken. Och för att den inte ska bli det, för det är inte några känslor att känna, så trycker jag ner dem och tänker jojo. Och då börjar direkt den här formen. Men det är ju där du behöver dra i handbromsen. 100%. Men jag tror att om jag inte liksom tänker så starkt inför, så blir det lättare att dra där. Ja, okej. Okay. Ja, och det är ju bra metoder att kunna liksom avleda tankarna. Men alltså, har du lyckats komma underfund med varför det är så att du tänker så här? Nej, vi håller på med det. Vi håller på att snickra på det. Jag tänker bara, det är ju någon del av det. Ja, men det grundar sig absolut lite vissa grejer i min barndom, tror jag. Det, menar, för det känns som att det måste finnas en inre längtan till någonting där du kanske också vill göra, inte en quick fix, men du vill liksom snabbt
hitta det där du letar efter och gå vidare. Därför kanske du också lättare målar upp den här bilden, för att du vill att den ska bara passa snabbt. Så att du kan liksom säga mission completed. Men jag tror att det är massa grejer som också är så här, som är, alltså som grundar sig i så mycket komplexa grejer i min uppväxt och i mitt liv. Och liksom, jag märker också hur jag nu sakta men säkert verkligen vågar öppna upp mig för min psykolog. Jag har gått hos henne värre nu 2-3 månader. Och jag märker nu, och jag vet att sist vi var där, så ärlig har jag aldrig varit. Och det är också så här, jag har inte ljugit för henne. Men jag har ju väntat mig att öppna upp mig om vissa grejer. För att det är läskigt och jobbigt, man måste bli bekväm och så här. Och jag märker att nu är det så här, hon blir, jag märker hur taggad hon blir. För att hon bara, det här är så jävla bra. Hon bara, det här är liksom det vi måste jobba på. Och så jag tror att varför jag är så, det har ju med självkänsla så här att göra. Och det grundar sig i grejer som jag har varit med om. Men också, det är bara mycket tror jag. Alltså mycket saker som jag har varit med om och sett, både på yngre dagar och äldre dagar och på senare dagar, som gör att jag behöver tänka på ett visst sätt i mitt huvud. Samtidigt som jag har hopp, samtidigt som jag har drömmar liksom, om kärlek. Ja, och då får vi se det som en process, att du är ändå på väg någonstans, och nu bygger du det här planet i luften som vi pratar om, att du liksom ändå, du blir, är ju ändå medveten om det här. Det gör ju ändå att du har någon form av insikt där, att du kan hantera det. Ja, men man blir också taggad, för de här verktygen kan man ju ta med sig ut i vardagen sen. Men jag tror att när jag började gå hos henne så var jag så här, ja men det här kommer gå snabbt att lösa. Men det är ju inte så det funkar. Nej. Den grejen är bra att jag har förlikat mig med. Att jag kommer inte kunna lösa det här på 3 timmar. Ja, för det finns ju en acceptans i det. Ja. Och det är ju ganska nice. Det är befriande. Nice. Ja, exakt. Att man är såhär, ah, fuck it. Ja, då kan du liksom förhålla dig till det på ett annat sätt. Ja. Vi har ju i vanlig ordning Mr. Thailand Productions som har tagit fram ett konstverk. Mm. Ofta i Berus Badres ära. Hur många timmar lagt på det här, Kevin? En halvtimme, det är mycket. Fan brorsan, du börjar nedprioritera mig. Oj, vänta, vilket land är vi? Ingen vet. Vietnam. Ja, det är dina hemtrakter där. Tripple. Om du lade 30 minuter på det där, på Gud har fått sparken. Ja, faktiskt brorsan. Vad gjorde du i 25 minuter? För du har lagt max 5 minuter på det där. Men det var väldigt fint. Ja, det var väldigt fint. Vi uppskattar, tack så mycket. Jag vet inte vad du menar, du ska slå oss med stenar eller vad du tänkte på något. Men vi säger tack ändå. Den förra tyckte jag var jävligt kul. Jag kommer flygplanet. Var det flygplanet? Jag kommer inte ihåg. Det var ju dominikanska väldigt hårt. Farouk. Farquad. Ja, det var kul. Har du något att tillägga, Hampus, innan vi tackar för idag? Nej, ett fantastiskt avsnitt. Väldigt skönt mysigt att vara tillbaka på Sankt Eriksgatan. Det här var ett äkta solavsnitt, om jag får säga det själv. Det här är våran anda. Ja, home court. I sann anda. Men vi är tillbaka igen nästa vecka som vanligt. Tack för att ni har kollat. Prenumerera på kanalen om ni inte har. Tryck på ringklockan för notifikationer. Följ oss alla på Instagram och allt annat som vi brukar säga. Tack för all kärlek. Tack för all support. Och vi ses. När vi ses. Mother Baba. Hej, hej, hej. Hej då.